Välkomna till Studio SFC. Det är inte en av de bästa dagarna vi sitter här på, men vi har just sett Syrianska FC förlora stort mot BK Häcken i Allsvenskans tredje omgång. Hela 1-5. Janne, har du varit med om något liknande? Nej, inte så håglöst som det var idag, måste jag erkänna. Jag har ju sett Syrianska förlora stort innan. Och det har varit okej de gångerna då, i och med att vi kanske har svarat upp på ett bra motstånd. Men idag var det verkligen håglöst. Alltså jag har följt Syrianska i 5-6 år. Jag kan inte, kanske någon match 2006 när vi var ett mittenlag i division 1, att vi förlorade, jag tror någon match mot Enköping eller Sirius ganska stort, om inte jag är helt ute och cyklar. Men sen dess har jag inte sett dem. Nej. Och det som slog mig idag framförallt, det var ju försvarsspelet såklart. 1-5 och så många individuella misstag. Absolut. Vi har ju pratat om det här innan också. Att, att man straffas i Allsvenskan när man gör ett misstag. Och jag tycker att deras första mål var väl ändå så där. Man kanske inte kan peka på att det var ett försvarstabbe. Men andra målet var ju klart en försvarstabbe. Mm. Och sen tycker jag de rinner igenom otroligt enkelt i deras 3-0 och 4-0. Och sen 5-1 kan de egentligen inte, vi kan inte klandra någon för det. Det var ju ett skott som han kanske aldrig gör om igen. Vi får hoppas att det här blir bra. Vi ska få in Öskan här alldeles strax. Vad vill du höra från honom en sån här då? Egentligen mycket. Jag skulle kunna ställa hur många frågor som helst till Öskan. Men jag tror han själv är ganska skärrad. Han såg i alla fall väldigt skärrad ut direkt efter matchen. Det som vore intressant att veta varför vi ligger högt upp med backlinjen. Och det kanske inte var så, men det vill jag gärna veta. Och varför, var finns det här hjärtat? Jag såg inget hjärta idag. Är det inte, man kan säga vad man vill om spelare och individuella misstag och sådär, men som tränare och lagledning har man ju också ett ansvar. Man kan inte bara säga, tycker att spelarna gör individuella misstag, utan han tar ju ut laget och det här. Absolut. Lagledningen och i synnerhet managern har ju alltid egentligen det yttersta ansvaret. Så att någonstans måste man ju egentligen ta på sig det här även från lagledningens håll. Så att men det tror jag att Öskan gör. Jag tror inte han överröser det här på någon annan, utan han är nog en sån här som tar på sig väldigt mycket. Och jag tror han kommer göra det även idag. Ja, brukar vara så. Jag var förvånad att nästan han inte gjorde sina 2-3 byten nästan före paus här, och det får vi, ska bli intressant att se vad han säger om det, för det har ju hänt att han gör sådana saker. Ja, han gjorde ett drag idag. Han bytte ut Charbel Toma i halvtid och slängde in, eller flyttade upp Isa Demir, slängde in David Durmas på högerbacksplatsen. Sen gjorde han lite omjusteringar i laget, bland annat tyckte jag att Obi gjorde ett bra inhopp. Tyvärr kom det kanske lite väl sent då, men ja, med oss har vi Öskan Melke Michel. Öskan, vad vill du säga till våra supportrar en dag som denna? Ja. Vad finns det att säga mer än att be om ursäkt för vår insats till alla supportrar som har trott och tror på laget fortfarande. Det var en pinsam förlust. Det finns förluster och förluster. Den här förlusten gör ont ända in i hjärtat och benmärgen. Jag kan känna deras besvikelse, och med all rätt tycker jag, efter en sådan här insats. Så det är beklagligt. Vi måste rannsaka den här insatsen ordentligt och ta lärdom av vissa grejer i det här och liksom gå vidare. Och man kan faktiskt vara stark efter en sån här förlust också, om man tar det på rätt sätt. Analyserar på rätt sätt. Att vi alla rannsakar oss själva, ledare, tränare, som klubb och spelare. Att vi alla rannsakar oss själva verkligen. Vad är min del i det här? Om vi alla frågar oss den frågan, så kommer vi komma till vettiga svar och bra svar. Och därefter kan vi gå vidare från den här matchen. Men det finns mycket att säga, och egentligen det enda som man kan efter en sån här förlust, det är att vi var pissdåliga. Varför gick det som det gick? Ja, det är en bra fråga. Om jag kunde så här kort efter en match svara på den frågan, så hade ni självklart fått ett svar. Det kändes, vi hade ingen energi
Det fanns ingen kämparglöd, det fanns ingen lust, såg det ut som när man tittar utanför. Vi hade en matchplan som var jäkligt bra. Vi hade studerat dem riktigt, riktigt noga. Och jag var övertygad, och alla var vi övertygade om att följer vi den matchplanen så kommer vi att kunna skaka Häcken ordentligt. Men man kan säga att av den matchplanen så är det 10% knappt som blir följd. 90% följer vi inte ens den matchplanen, och då blir det så här dåligt. Och plus att vi inte hade någon bra dag någonstans egentligen. Och det var många som underpresterade i spelet, så att redan efter 20 minuter så hade jag kunnat byta ut 5-6 spelare utan några problem. Men tyvärr så kan man inte göra det så här direkt, och vi ska veta också att vi har en situation på bänken där många är tillbaks från långa skadeperioder, precis, sjukdomar och annat, så att gör man de byterna så är risken stor att de inte kan fullfölja matchen ändå. Då står vi där. Samtidigt så vill du ge möjlighet till de som presterade under de här 45 minuterna att visa att man är en bättre fotbollsspelare än vad jag har visat där ute första halvlek, för att få upp deras självförtroende åter och visa alla, för dem själva och för alla andra, att jag är bättre än så här. Och då går vi in i andra halvlek och vi pratar om just de här bitarna. Nu är det 3-0. Nu kan vi bara gå ut och försöka vinna andra halvlek och se hur långt det räcker och visa lite mera hjärta och kämpa glöd och återgå till de grunderna vi pratade om innan matchen. På tal om byten här, om jag får avbryta dig. Chabbe går ut redan i paus. Hur resonerar du? Ja, det resonerar. Chabbe gör en dålig match. Så är det. Det är därför det är inget annat. Som jag sa tidigare, jag kunde ha tagit ut en 5-6 spelare utan som helst problem. Men nu valde jag Chabbe. För att jag tycker att det fanns mycket yta på den kanten som de kom runt hela tiden. Och vi visste om det här, och att man inte följer den matchplanen vi är överens om, det är inte okej. Om vi pratar försvarsspel idag, alldeles för dåligt, va? 0-1, 0-2, slarv, sen Ranegi gör väl ett liknande mål direkt efter paus där. Vad beror en sån sak på? Det är några dåliga bolltapp där framför vår backlinje som de straffar oss väldigt hårt på. Det är individuella misstag. Trean och fyran är ju korkade försvarsmisstag. Rättvänd spelare med boll. Vi står jävligt högt med backlinjen. Vi bjuder utan för dem. De lägger bara bollen bakom vår backlinje och sen löper de ifrån våra backar och avslutar på ett snyggt sätt. Så det är väldigt korkat försvarsspel som vi bedriver där, och det var absolut inte så vi skulle spela. Nej. Var tanken att vi skulle ligga så högt som vi gjorde? Efter 2-0 framförallt tycker jag att vi är väldigt högt upp. Nej, tvärtom, utan vi skulle faktiskt ta bort ytorna. Vi vet ju att de är otroligt skickliga offensivt sett, och att de har många individuellt skickliga spelare. Vi har ju sett dem på video, studerat dem, vi vet hur de vill anfalla också. Och därför skulle vi ligga lite lägre i vårt försvarsspel. Men det var det ju inte, utan vi låg tvärtom mycket högt upp, och då straffas vi. Vi följde som sagt inte den ursprungliga planen vi kom överens om. Det tycker jag är mest oroväckande, det är det här när jag ska säga att vi inte följer matchplanen. Jag menar, om du skulle vilja peka på någonting varför vi inte gör det, menar, vad skulle du peka på? Är det enskilda spelare som inte följer sina instruktioner som gör att det sprider sig till alla andra? Liksom, varför följer vi inte matchplanen? Ja, det är en fråga jag kommer att ställa till grabbarna. Jag vill inte liksom skylla allt. Självklart har jag en stor del i det här också. Men jag känner just de bitarna så hade jag planen ganska klar. Vi hade en liknande matchplan mot Örebro. När vi möter de här skickliga lagen som har en bra offensiv, så måste vi spela därefter. Sen när vi vinner boll, då ska vi självklart prestera och spela vårt eget spel. Men vi gjorde tvärt emot vad vi hade sagt, och den frågan kommer vi att diskutera och ställa till spelarna. Så att, som jag sa, vi måste alla rannsaka oss själva. Liksom. Det finns bitar jag inte kan ta upp här, utan jag måste fixa det här med gruppen.
En viktig bit som jag gärna skulle vilja ha svar på, det är det här med hjärtat. Mm. Jag såg inget hjärta idag alls i laget. Ja, det är svårt att se en sån här dag. 5-1 ska ju inte hända i Allsvenskan, det vet säkert alla spelare och ledare också. Och den som inte känner, känner sig självkritisk idag, han kan ju stämpla ut. Ja. Är det inte så, Öskan? Ja, absolut, där är vi alla överens om att, som jag sa tidigare, vi har alla del i det här. Vi måste som sagt skämmas för den här insatsen och verkligen... liksom det, vi får inte bli, jag trodde aldrig att det var möjligt att ett syrianskt lag, oavsett nivå, skulle falla ihop så som vi gjorde idag. Det är inte okej. Någonstans är det fel. Jag har mina funderingar och jag vet att det finns några grejer som jag måste upp i gruppen. Och det tar jag i gruppen internt. Jag kommer inte att gå ut i media och prata om sånt. Avslutningsvis här då, kan vi förvänta oss 10-2 mot Helsingborg, eller som blev nästan svenska mästare förra året? Alltså nu är det här en mental kollaps också. Framförallt när de får 3-0 i halvtid. Va? Så gäller det verkligen att vi är starka mentalt. För att klara oss kvar i Allsvenskan så måste vi vara mentalt förberedda på det här. Mm. Att det kan komma matcher där vi kommer att släppa in mål, men vi får inte falla ihop som vi gjorde. Mm. Och framförallt så måste vi verkligen nu höja oss många steg och snäpp. Det här håller inte. Och återigen, vi måste veta i vilken klubb vi är, alla spelare, ledare och klubben också. Vi måste veta vad vi representerar. Och det är inte acceptabelt att gå ut till en match i Allsvenskan och prestera det spelet vi presterade idag. Det är inte acceptabelt. Nej, vi får hoppas att killarna förstår budskapet i veckan här. Janne, något mer du vill tillägga? Nej, jag kan bara skriva under allt som Öskan sa. Det finns väldigt mycket att säga, men jag menar, det skulle bara vara onödigt att sitta och peka på olika enskilda händelser. Så jag tror att Öskan kommer nog säkert sönderanalysera den här matchen. Och, Det känns som att vi har lite hjärtat i halsgropen här fram till Helsingborg. Hur ska det gå? Liksom? Ja, Häcken klädde av oss och Helsingborg är ju dubbelt så bra nästan. Ja, absolut. Det är nog bättre kvalitet i Helsingborg än vad det är i Häcken. Men Häcken är inget dåligt lag. Det vet vi om. Ja, det är klart. Okej, vi tackar Öskan. Lycka till på veckans träning. Men apropå det här, jag vill ändå liksom upplysa alla som tittar på det här. Det här är någonting som vi kommer att klara av. Vi har hamnat i situationer tidigare. Vi har fixat de här situationerna. Jag vill bara att folk inte ska sluta tro. Bara för att vi har en förlust. Vi gjorde en riktigt bra match mot Örebro. Vi gjorde en hyfsad match mot Gävle. Bara för att vi faller igenom idag. Så ska inte folk tappa tron på det här laget. Fortsätta stötta det här laget. Och liksom... fortfarande har en tro på att det här laget kommer att klara sig kvar i Allsvenskan. Jag är helt övertygad. Vi kommer att klara oss kvar i Allsvenskan. Men det kommer att krävas oerhört hårt jobb från oss alla. Och inte bara ett jobb. Vi måste vara skickliga i allt vi gör. Vi har en bra grund med spelare. Vissa är skadade, de kommer att komma tillbaka. Men jag är övertygad om att de här som också kommer in istället, för de är mycket bättre än vad de visade. Det är med all rätt, vi ska bli sågade längst fotknölarna, 100% en sån här match. Och vi tar all kritik, det är befogat. Allt som sägs är befogat. Men jag vill ändå någonstans säga till folk att tappa inte tron. Fortsätt att tro på det här. Vi kommer att vända på det här. Om inte nästa match så kommer det matcher där vi kommer att ändra på det här. Och som sagt, vi behöver verkligen rannsaka oss själva. Från det vara starka och komma igen. Så som alla känner syrianska. Sen ska vi inte glömma, vi är i Allsvenskan. Det är bättre motståndare rakt igenom. Det är bättre spelare vi möter. Men vi var väl förberedda på det här och kommer också i framtiden att vara förberedda. Så det här kanske, någonstans i all den här bedrövelsen, kanske så kan det vara en väckarklocka för oss. Vi får se det som det. Det hoppas vi. Okej, Öskan, tack så mycket. Tack. Lycka till. Med oss har vi också Issa Demir. Issa, välkommen. Tack så mycket. Det kan inte vara kul att vara här en sån här dag, men dina intryck efter den här historien. Det är självklart tungt, men
Ställa upp måste man alltid kunna göra. Mm. Vad känner du? 5-1. Har du varit med om något värre i din karriär? Inte så här pass mycket tror jag inte. Det är bland det värsta jag har varit med om. Tyngsta. Ja. Men ja, det är en erfarenhet också som man får ta med sig och bygga vidare på. Mm. Ja, det är klart. Mm. Du vill ha mina reflektioner? Ja, det tycker jag att våra tittare förtjänar. Alltså, pratar vi om Isa så tycker jag definitivt att han var bäst på plan idag. Mm. Utan tvekan. Han var... Jämfört med Häckenspelarna också, eller även om att Ranieri gjorde 3 mål. Eller? Det ska vi inte uttala oss om. Nej, men alltså, Isa var ju duktig redan som på sin ytterbacksplats. Jag tycker inte han gjorde bort sig idag. Sen fick han flytta upp när man gjorde lite omjusteringar i laget efter halvtid där. Och Isa är ju van egentligen som ytteranfallare. Du kommer ju egentligen till Syrianska som ytteranfallare en gång till. Så han kan ju det här med att utmana och gå i djupet och slå inlägg. Så att även där gjorde han det jäkligt bra. Hur var det att spela en sån här match idag? När målen bara kommer in? Det var ju framförallt tungt. För man försökte hela tiden jobba sig in i matchen. Men rätt som det var så kom det in ett mål. Så det är riktigt tungt. Tänkte ni efter 3-0 där? Men det går inte halvtid. Ja, det var ju bara att försöka gå ut och vinna, speciellt andra halvlek då. Mm. Isa, Öskar nämnde ju tidigare lite om det här med att ni inte följde matchplanen. Mm. Det är i mina ögon ganska allvarligt att man som spelare inte gör. Alltså, kan inte du som spelare egentligen berätta varför följer man inte? Alltså, hur tänker man som spelare? Alltså, om tränaren instruerar nu vill jag att du löper så här och att man inte gör det. Varför? Vad är anledningen? Alltså det är ju allvarligt faktiskt. Och jag vet inte vad jag kan ge dig för bra svar på det där. Nej. Och det är ju tydligt att vi inte följde matchplanen idag. Mm. Det är så nu. Och det kände man också. Det är kollektivt, alla 11 killar. Ja, det är rent kollektivt. Liksom. Det är inte bara någon, utan det är rent kollektivt. Som Men det är ändå 11 spelare i landets högsta serie. Mm. Det är ju liksom... Det ska inte hända. Vi får helt enkelt prata inom laget och reda ut det här. Mm. Hur har ni snackat i veckan då efter Örebro och sånt där? Alltså trots förlusten så har det ändå varit positiva vibbar i omklädningsrummet och i laget. För vi gjorde en fantastisk insats då. Mm. Men jag vet inte riktigt. Just nu det känns riktigt tungt och det är någonting vi får arbeta nu i. Mm. Innan Helsingborg-matchen. Hur tror du att ni kan gå vidare? Ja, det är framförallt genom att prata ut om det. Kommer det vara ett möte här nu på måndag där ni alla får rensa luften? Eller? Det vet jag, men jag tycker det borde vara det. Ja. Helt klart. Mm. För att rensa luften, som du sa. Ja. Och, jag pratar om framtiden också. Vad vill du säga till supportrarna som varit här idag? Nästan, ja, framförallt be om ursäkt för vår... prestation idag. Och att inte de ska sluta tro på oss. För att vi har kapacitet i laget och när det väl stämmer så är vi riktigt bra. Men tyvärr idag så stämmer det inte. Stämmer inte alls. Nej. Janne, något konkret du har tänkt på? Ja, jag har ju som sagt väldigt mycket. Sen tycker inte jag att Isa ska be om ursäkt för sin egen insats. Då. Men däremot för laget så är det ju klart att de ska be om ursäkt. Så håglös som laget egentligen uppträdde idag har jag aldrig varit med om tidigare. Och, jag menar att vi har förlorat med 5-1 är en sak. Jag har ju sett Syrianska förlora med 4-3-1, 4-0, 5-0 tidigare. Mm. Men inte så som laget viker sig ner idag. Nej. Isa, Helsingborg här nästa. Ni kan väl göra allt annorlunda, men det är ett av Sveriges bästa lag vi möter. Det är det faktiskt. Men det gäller bara att prata ut om den här matchen, glömma bort den och gå in fullt med inställning om att vi kan vinna. Ingen press, ingenting. Mm. Det kan gå vägen. Allt är möjligt. Okej. Bra, tack för att du tror på det här. Det måste man göra. Det är 27 matcher kvar och vi kan inte lägga oss ner och dö direkt. Exakt. Tyvärr, livet är så. Ja. Okej, då tackar vi Isa för de där orden och önskar han lycka till kommande vecka. Tack så mycket.
Det var intressant att höra Isa här på slutet också. Han verkligen genuin kille som brinner för Syrianska. Det märks ju. Han kom hit upp och spelade 2007-2006 någonting och gjorde det nästan på inget att förlora och har tagit sig till en plats här nu. Och det är nästan en sannsaga. Absolut. Isa har tagit många steg och jag tycker han går från klarhet till klarhet. Mm. Och han är egentligen, som vi tidigare varit inne på, ytteranfallare som omskolas till högerback. Han är en av få idag som visade hjärta. Ja, det tycker jag absolut. Och vi hoppas att fler gör det nästa vecka när vi har två tuffa matcher egentligen. Helsingborg på fredagen och AIK sen på annandagen. Mm. Hur känner du spontant? Ja... Väldigt mycket för tillfället. Det är nästan så att man inte orkar tänka så mycket framåt just nu. Men det måste vi ändå göra. Det man måste göra egentligen i laget. Det som även Öskan och Isa varit inne på. Det är ju det här med att man måste noggrannsaka sig själva lite. Och prata ut. Att man förlorar är helt okej. Vissa lägen. Att ett annat lag kan vara bättre. Det kan inte vi sätta så mycket emot. Häcken var ett bra lag. Det visste vi om. Men sen fick vi ju höra att. Laget inte följde matchplanen och för mig är det nästan... Mm. Ja, det får inte förekomma. Nej, absolut inte. I allsvenskan. Det tycker jag definitivt inte. Vi ska även komma ihåg här att Helsingborg är lite, eller jag är väldigt skraj för. Alltså jag, nästan, det borde vi ju vara också i och med att SM2 och de har ju Gärnt där framme och Gärnt som du kanske minns från 2007 här när vi följde Syrianska i division 1. Ja. Då var han Visby Gute. Absolut och härjade. Ja. Så att honom kommer vi ihåg här på arenan. Och han var en av få spelare som vi tyckte var stack ut på, alltså i Visby Gutes lag då. Mm. Sen gick han till AIK och kanske inte gjorde så mycket väsen av sig där borta. Men nu har han verkligen slagit igenom landslagsman också. Ja. Vi ska även komma ihåg att Erik Sundin är också via AIK. Tror via Café Opera och Väsby någonting. Att han tillhörde AIK men att de släppte honom. Mm. Så det är ju onekligen succé för båda där. Absolut. Nej, vad tror du vi ska tänka på? Ska vi fortsätta spela vårt spel och låtsas som ingenting? Eller kan nej, vi... absolut inte. Absolut inte. Mm. Vi får inte låtsas som ingenting. Utan här gäller det verkligen att ta tag i sig i kragen och göra bra ifrån sig. Jag tror att Öskan kommer att... jag är övertygad om att han kommer att ta upp väldigt mycket med laget. Och vi ska ju ändå komma ihåg, det kanske är lite ursäkter. Vi hade ganska mycket otur idag. Bland annat vid... När de ledde med 1-0 där så hade vi en väldigt farlig nick nästan en meter ifrån där Ice nickade och så gjorde Källqvist en väldigt, väldigt bra räddning, en reflexräddning skulle jag säga. Så att hade han satt ett där så hade det kanske sett ut på annorlunda sätt. Men sen har vi ju faktiskt skador, vi får inte komma ifrån det så att vi har ingen stark bänk för tillfället. Men vi får se hur laget kommer svara. Mot det här. Jag hoppas det kan förhoppningsvis inte gå sämre än så här och det kan nog bara vara ett steg framåt om inte Helsingborg genomskådar oss totalt och det är det jag är lite rädd för. Men vi får kämpa på. Jag tror killarna vet vad som krävs och det är inte bara att ställa ut skorna och nu är vi allsvenskan för om 6 månader kan vi vara i Superettan igen. Nej, exakt. Ja. Vi får tacka er för att ni har lyssnat på Studio SFC och hälsar er välkomna igen till nästa hemmamatch mot AIK som är på annandagen. Vill ni kontakta oss så gör ni det via våra e-postadresser. Tack så mycket!